Oh my god. Vi får se till när vi står på grejer. Okej. Alltså det värsta är att det är så jävla effekten om man gör så sagt sådär. Så jag blindar mig. Ah! Nuka. Det räknar ner. Marlboro! Henne. Okej. Du får komma till mig. Spring! 3000. Okej, jag är stor. Den till. Okej, vi är halvvägs. Oh god, det är min måste ta ads, jag kan inte se ett pissar. Skit idag. 3000 nits. Ah, okej, det finns. En till. Okej, nu räknar jag. Ja, no, you don't, bitch! Kom igen! Oh my god! Måste vi limit breaka den här? In a second. Vad fan!